Washington, Maria. Washington? Vanna staat daarbij. Dan zegt hij de zee. Place away, might as well be known. Where's the bus? Yeah. Washington Post, här tar Peter. Här tar Peter. What is wrong?
Hej. Välkommen till Pisfonden. Tjattekom. Jag känner av att Everand inte kunde vara vi i år, men så ser vi corona. Jag vill tacka Roar i det, till präckhandarna, Eikel, Jakob och Jekvan, för att klara byxorna röv samman på en dag. Jag klart till tar. Jag lösner vimmela att halta corona vimmelen nu vi är med frost då. Så som vi sitter bälkade samman i flockar. Ja, finnas lä ordan. Ja, jag vill snäcka mer säga. Jag har alltid bara bo att det första rören fram mer. Jag minns inte det var Daniel eller något rök. De var lika kanna. Daniel. Hallå? Fantastiskt. Jag tycker på att du hör mig. Yes. Go piecer. Tid, och jag har haft fag samman med mig, vita att det är vanligt att jag framlören också lätt. Men till dessa rövna har vi alltså sett mig ner att skriva nog en den långsta framlöretexten i vad har gjort av student. Så det säger ganska syndrom hur står en higher där för mig att stanna där och röra för det går ner i det. Jag börjar vi, vill jag bara gärna säga till lucka. Nu till standa här, tycker jag att Dorst köpte hickvon, lite 3 år av hörun arbete och nekken frustrationen till kunna bättre. Vi var släppt in i en skola, och inte var liver, in i en skipan, och inte var rejer att ta emot jokken. I minst, hvordan flokslærere mine korte seg å finne rundt, ta i vid skulle suttja nødje vidlende borgerne til røpte glaser av første skoledag. Nekv var skipa 4 i samband vi nødje innflyttingsna, og i meldsenon finner vi kvart i seteskola, eller utrettet det, av sammansjåken i flokken vi skulle fyljas vi i 3 år. Ja, og det var alt åren korona. Nomsfyringsjåken var avlyst, vi finner unga konga eller jolavæsle. Jeg heldig slupp vi opp i nøkron årsrøyntun anna åre, og det gjør det bare enn flottere at i dødt stand her i dag. Det er ikke bare å skulle opp i røyntarhått om man ikke røynt før, men det, som så mye anna, kommer til i døknon. Nei, akkurat tog i Øysten skolen har vi bestemt ikke vært den latteste, og jeg tror nesten vi visste å si at vi er årgengeren har mist mest. Då er jeg omedelig glad for at jeg begynner til jeg begynner. Vi er første årgengeren og har gitt alle 3 årene av en skola vi er så store og fjellbrøtter som glaser. Ongen årgenger og genton har overhaft så går omstøver at jeg lærlinger i arbeidsklaven. Og ongen årgenger og dronjon har overhaft så går omstøver at jeg alt vi pulse og skinny jeans. Og ongen årgenger har overhaft muligheter at lære så breian en flokkaskare kjenne som vi har haft. Jeg flyttet opp til førjar i samband med at jeg skulle bli student. Arnt her har jeg bodd nere i 4 år, og jeg helt meg ha slite største alle røter i hei i førjon, og fest meg nødja i Danmark. Jeg var i rønt å være rettelig storen om at jeg skulle feste røter helt av nødjon for ærefer, særlig ui en samfunn så tatt sammanknutt som det føreska. Jeg heldig var det lagt å felle til, og i seiten helt av første åren var jeg faktisk en tur inn i en dansk studentaskola, for jeg pratet om hva jeg skulle til, om jeg gjerne ville gjøre opp på mitt første prosjekt, og flytta ned at til jeg sagt nei her. Det viste seg så, at for jeg slipper til, skulle jeg standa et fremmede mål og se stiet, og jeg er ikke røst frangst, så jeg vil luttelen mer enn skjerme, hei i stedet i nødvendig flotje, 2 år 4, så jeg valgte at gjøre opp, og på å gjøre opp, og jeg ble vi i stedet. Og kjaft, det er jeg skikkelig glad for at jeg gjør det. Til langt og andre året, blir jeg til særlig glaser her ved bjør på at jeg slår i min egen. Jeg fikk flere fag, vi blandet om flokken, og jeg gjør noen til, pratet i frugastjernen, og imse varslene vi hadde fått noen tog om finner løyve i halta, blir jeg faktisk å kjenne fyrt av følge. Arne visste jeg, Jack er en skola, foten av folkene jeg har et først samband vi, og de var så imisk som det var nått. Själv har vi gick in i boskaparbreit, så var det inte för glaser, Jack är gamla handelsskola, vi hinner boskaparbreit av nämligen. Allt gott om dig, men möjligheten att kunna omgängast pengagrejer kapitalister
valgsjuga politikere og vanløse drømmer alltid egnon hur vi er helt enastandande. Det har fått mer i lot å hente hikkfner til min flokk i Maren Heima, og jeg valgte å gjøre et duk i stålbordet og se det der så pent opp som en sjálfur dotte. Hikkvor og kjøtt skulle sedas og knokkar fotlar av vitan. Naste dianer kom før etter søgnar i hikkve, og jeg slapp å sutja til å være spjattar og imsar atter. Jeg bryr vi såst båre ikke for hikkvon, men så vi og vi vokser gloppene i militær og etter våre. Vi sorgblutne gjør det greier og greier fyrir mer, at studentatøyen var enda noen nær. Mynden av hikkvnon fikk meg hoksa om hvordan særlig til å være å bruke disse 3 årene og en glasbure stor stappa av unge livande mennesker. Men hun fikk meg eisne hoksa om at vi dit nå kjøtt for kvartelsøyt. Siste 3 årene har vi nok se mer til hver annan enn vi nærkende for å gjøre i fremtiden. Vi får unga det atter til en daglig dag, her vidødel, argenger atjan, mest som liva så omsøy. Men dette er ikke alt ringt. Til hva stikkene spyast, så enda de fleste av røtte høttene. Så gå som togene glaser har vært, var det unga de meningen hun skulle være og i æver. Glaser er ikke enda støyen, men en stekker av feriene ut i fremtidjokkere. Det er nå vi kvørsær skulle finne ut av hvert han fremtiden skal være. Fantastisk. Nå vi skulle breie vansjene ut og røyne flåje, for jeg vet ivelest å møte nekvån nødvendig mennesker og enn flere avbjørninger. Vi var svift ut i en heim, her vi nå mer enn nærkant til over, sjølve eier avbyrdene av å forme okker egne liv. Vi må noen 20 år og hese folk, er det min møleggere geotikon okker en visdom via feriene. Når jeg er avmarskere, men jeg er noe geotikon hetta. Ta jeg til koma til neste stekk i liven, vi er til et læreplass, en utbyggerståner, et arbeidsplass, eller også helt fjorda, er til nok klar over at det helst ikke skulle være her alt livet. Ta jeg i første etløve kom opp, kunne jeg selv ikke bo etter å være liver og komme hjem til Danmarskar. Men hentan hoksan gjør at det kan kjennes meningsløst å forme seg en meningsfull tilvur her man er. Hvor fester røter vi bare skulle rivast opp etter, men røter er til å helde liv i okken. Røtene gjør at vi ikke bare fuka av sted i vinteren, og røtene gjør okken orsko av mennast og liva. Så reist ikke røter. Ta etter ringt at jeg farvel videre dit, at de tar livet rett, så vil jeg heil her til dere. Røter, der festas står ikke av seg sjølven. Det krever at de sjølve vilja da, og at de gjør noe vitta, så tar ikke initiativ. Melde til inn i ting. Politisk ungmannafele, AH-bølgar, utsattafele, bindeklubbar eller svingarklubbar, alt mellom himmel og gjør, så lenge tid finner AH og fellesskap ut i. Bruker møleggene rundt om tikkene. Færre til frutjeras kaféerna, tar ikke skai ut i bare av hod til og skaper til nytt samband. Men selv om de gjør alt rett, kunne de komme og kjenne til fremmand, ensamøll og råaleis. Men Ive er pura vanlige til vi oppleve store brøydingar. Tui er rett til tutningarmesta at halda ut. Danske fjøllestamæveren Pete Hein skriver i en av sin yrkingon. Når man føler hvor lydet man når med sin flid, er det nyttigt at minnes at ting tager tid. Så vil det tålen. Og vi har sinter av heppene kun til enda og i en håp av følge og i en spennende, djevande og stortlig som tid har vært for meg hese 3 årene. At enda ville feien si takk. Til tikkon, kiba for varslån, kabaretton og luknande tvattle. Takk for jeg gjør studentatøyene av sinter mer lidrygga. Til Argentin, vi miste mest. Takk for fellesskapen og gjøtlen okkar frustrasjonen. Til Argentin er enda vi var parster av. Takk for at de tog meg inn, og takk for at de tilte meg ut. Til Argentin er aldri for jeg gløyma. Takk for disse 3 årene. Jeg ønsker til å bli en byr, og gleder meg utrolig nekv av suttja hver leier til å føre dere. Takk for i året, og takk for meg.
Hallå. Ja, jag huxar jag tack till Daniel Arne Spalto, men jag helt bara göra det här nu. Tack för Daniel, för rövna. Och var så god, men jag tror att hon var mer svärtig. Tack för att jag röv. Jag gärna bjöd till nästa rören, Roker. Yes. Dövlen. Hallå. Helvete tycker nog på den här. Oh my god. Ja, men jag hade bara gång på den här vägen. Daniel tog ju det smart för att jag minne på purvi det där. Nog så stort det. Nå, let's go. Jag hade ju det ut vill jag säga att det är så helt fantastiskt gott ut i det. Det skulle man nästan inte tro nu det jag inte skjut i flera dagar men det gör det. Och så vill jag sen tacka för att jag finner heiron att halda till största rön en kan halda student. Kvitt akkurat vad jag är, det vet jag inte. Jag får slett några gånger till att stanna där så det har man också charman och fettheten som spelar in. Nej, kämt till seriös. Jag är öliga stolt av standa i det. Samma utan den folk någon och jag har gjort student till något helt särskilt. Om det sker för tygen så är student slett inte vid det samma. Jag minns min första eller nästa skola där som vi hade gjort. Jag minns inte vilka fag och grötte, men det är ju inte så något att säga. Jag minns bara läraren spurte, hur kan jag student? Och onkel säger, till att jag läsa stjötmålarfröje, och onkel annan säger, jag läsa till socialrådgivare och så där. Ja? Och så spyr jag mig, och jag får fullständig panik till att jag har absolut ånga planer, och så svär jag öliga ärligare att mamma säger att det var smarta för student. Och ta flänt till det flesta sjåvande. Och det är nog tann årgångrun och jag vill plavar mest av utlån så att det kommer att missa stortligare, spännande och männande löter. Och om miste sätskolan, tack nog tacka läslarna för det. Och om miste namnsfyrna, ja, så miste jag gräs nerverna till kvarnören i att allt och långt tog jag ska. Men också andra jag kanske stärskare än nägrande. Ty man vet inte vad man hever för man inte miste. Och om jag funnet och spyrst så hever corona socka. Men spyrst du en som hållit trussar så har två år kanske inte så öliga stor antutning. Men det är inte att säga att du unge lever en helt ören tempo i. Till att 2 år är inte enans 5 arbetsviker. Men till en möjlig hjärtasorg, 200 bryturer, 20 miste chanser vid gentlen i första G, 6 alltså morgonball och 2 möjliga förälskelse. Men det är inte till att du går virus med det ganska mer till alltså, spännande lötnar, honaliga lötnar. Och här är ingånggrunn för att lägga in i ävne som det rör för snickvas om. Nämligen att jag tagar det rådlöst till att du kan ganska skund och kan bara gå och löt inhämta. Ja, det är bara ingången det är en lång röv eller. Tack. Jag tog öligt att spåa om framtiden. Men jag vet att allt som stannar här för att forma och att följa om det går. Därför var åker som för att sitta i banken och därför var åker som för att bjerga liv av sjukhusen. Ja, och hver vet, kanskje sitter en kommande luggmauer eller borgarstøyer i midten, det er bare her. Men jeg vet at det er nok som er øyelig av banken for at det ikke får rykket hjemme malen og i et hjemme sett, eller male og i en og sett seg selv. Og livet i en tog her det vi sett ser av størst press av kun enstega. Og jeg vet eisne at de eldre som halda seg vita sier at dere bare grenja, og at dere har det så lett. Og det er nok lettere nå enn at jeg var ung. Men det er så langt fra sannleggene som nega kan være. Jeg sier ikke at jeg ikke har haft det hardt, til at jeg vet at jeg har.
Men samfunnet har flott seg øyelig kjøtt senest i årene, og presser kun enstaka, vi reiser herre. Men ta skal man då ta det rollet, ta skal man då ta det rollet, så jag tisch för nu en liv gör det börjar. Till nu därför blir det spännande. Och kom utla möta nutjon folkon och som flytta landen och bara ta ut sig själva är öliga spännande och männande och lärorikt allt det där. Ja? Det är inte alltid nöjligt att flytta sig 200 kilometer i timmen. Om du ska man lära sig att bromsa, leva livet och hona sig vid tajman går vi. Ja, det är aldrig man ska. Till ett som aldrig får ganga efter och till töjen. Jag minns att jag gick och nutchen där flötje. Ta sa man ofta studenter som gick i höjden och sitter i bussen. Och ta sig att jag också för mig showen att här viskar jag tuttar äldre än jag och jag får aldrig få det progve. Men då stand jag vid fyrbilsprogven i handen. Så minns till tärsta rollet till känga skont. Hugsa dig väl om är det glöba ut och i akkurst som dig bara förankra på att jag inte fortalte tikkon att det är så bäst för dig. Det är ganska nog så dåligt för oss att jag säger det tror jag att ennast grund till att jag är student att det mamma var min första student. Men det var inte hon som fick mig att hålla ut. Det var jag, själver, och gå och flocksfällare. Och så var det inte anker säga henne för att det råknar inte för att jag får klara det, så måste jag för mig klara det. Det är väldigt flåst och annars. Men life goes by in a blink of an eye. Säg inte mer än över, jag vet inte hur. Men det är dåligt att citat allt. Och det känner nog att det är man sitter till produktläsna och man vet inte vad man ska finna på, men man röjnar inte allt annat än att läsa. Det fick medla sig att det är två en dag. Och det har vi inte gjort så igen. Sen det var pauser av Machanka eller sådana öliga långsamt. Men här var en med som heter Morten Elbeck. Och han fick den spurningen som jag är när man vuxen. Och han svarar att tar man kvörstje tar man fyller 18 eller 21 år. Men det tog lötene här man parstvist är klara att ta sin arbete är lite andra människor och visa det ut i verk. Och vi har snart citat någon och vi har en ishting som appen vi skrev till mamman att hon blev färdig student. Så har vi gjort en på jag ser ishting till honom och ja, jag skrev en ishting till henne. Det är hörna, han också gå. Ja. Kia rundan om digon. Bruka vit och skil. Ta etna skall till framtøy och dreamer skulle till. Glöm till att ivast till huxan hon skall till. Jag har kärlagat till omkvör vid ett kvartöjarbil, hugg om det god tid. Och lägg det att tickar evne och vis dig ut i versk, så kommer till att kännas livsnär och salarstärsk. Hugg om det god tid. Och vi har snorren så hade jag behövt lägga talna och säga tack för 3 år, det var fantastiskt och så jag som hickvast till sättne. Tack för mig.
Hallå. Tack för Roker för en fantastisk rövo. Jag alltid är för själva grata. Det kan se några år till Roker och till att han har fortalt mig till att han kan skissa köta strukturna kajen då det känner skola ting och skolan. Men aldrig han vars väl rövande hur väl han faktiskt står och till vill jag se till att det är karaktärer mina som definierar det som en person. Men att lärarna i vad så roadjust, ne? Men så han blev Charlesson starkare än det så fick han helt karakteren som var touchtull, Jack Lappland. Jag vill nu få gästerråden att ha flyttat fram rör för tickon och tar vi Inge Lundström. Tack för det och tusen tack för att jag kunde släppa att roa för tickon i det. Go Piser, hjärtaliga till lucka vid det stora denon. Lucka önskene det är och negv hesa denar och det är det goda grunder till. Prekve det kommer inte av sig självon. Och till klara av det som de sett i konfire och är vana att det är en god och gevande fer. För 20 år sedan så stod jag i tyckaras det. Och jag har faktiskt onka homing av vad det nu skulle göra. Gammel husgård rundt i Jöknen hötte, allt det som jag drömde om att bliva som baden. Kockor, skipare, sjönläggare, tøyenda folk. Men det var släppt. Det var bara 8 jag visste. Eller faktiskt 2. Jag skulle så längt bostor som överhuvud görligt. Och jag skulle ångan till att vara politiker. Jag följde att det stod av Beron. Jag skulle ta en avgärd som bara jag kunde ta. En stora avgärd som för att mynta framtiden. Just som tid. 8 månader till hver jag löj för så visste jag att jag attlade mig att strempa. Att strempa efter att göra mon. Att strempa efter succé. Som ett line. Att bjarga heimen. Heimen är åpen för dikken, sa du dig. Tid är och framtiden, sa du dig. Allt är möjligt, sa du dig. You are the future generation of leaders in our world. Var sagt av den norska skolan i Tjekka, där vi kom inom horna. Och allt detta var sagt i bästa mening. Vi gav en inskjön om framtiden till unga atterlinjen. För att geva bästa möjligheter att ädnast för succé. Danske salarfröngren Sven Brinkman, han säger här att möte. Trygg vid dem inte ta de säga att de hava alla möjligheter. De hava självande öll möjligheter som de skulle röjna, men de hava inte alla möjligheter. Det är faktiskt rättliga avmarska och ta möjligheten de hava av öllon möjligen orsöken, säger han. Känner vi inte avmarskingarna fyra kvart vi kunde och inte, så kan vi bruka resten av livet att härsta och själva ta vi göra fejler. Att vi inte gör då alla möjligheterna till verkliga. Vi döjer glädjas om avmarskingarna att vara verken och täcka av de möjligheterna som ligger för dörren åkara. Det kunde vara nekvar goda orsöker till att sätta sig längt till er mål. Att det var ett my att ståna fram efter i stegen för att räka för vår och vind. Men mye må ångan till skugga för färgerna. Vi kunde söka att det lite no teckningarna för oss och vi färre gång till att teckna. Men de var öjliga skjoltan akkurat så som vi attla att de skulle vara. Vi kunde ösne teckna stryker i allsens liton och skapon
som enda vi har vera til en hotekande høld. Gå og høyrere. 4-20 år siden så stod jeg en så tid, fin og smøylande og lursteg etter pisrøv. Men i det tår jeg vel av vikenga at han for smøyle var tungt sinne. Jeg hei det faktisk ikke særlig godt. Jeg tror ikke at jeg nekker for å være til nekker helt særligt for å få suksess som ødlhine for å få. Men i helt korsene at løyvet måtte brukes til okkurs godt. Tog jeg kvista firmoen som fløkt Pisa mot i Addis Ababa i Etiopia, her for at arbeide i en skola. Jeg hei det som man i det kallar for White Savior Complex. Jeg vil det som kvitt og privilegera, hjelpe tøymon som var mindre privilegera enn jeg. Men det var ikke se at jeg bjerga i ånken. Heldur være bjerga. Gå og ungdomar. Nu har vi mistet suger på den kommer. Så er snart. For 20 år siden satt jeg i en stikkvande fotlom busse av ved til byen Bardar i Etiopia. Jeg skulle hjelpe til en skola for bøten ved menningarterne. Turen var drikkvår, det var høyt, så vi tatt en stegg av vennen. Jeg minnes at jeg var ur bussen og sette meg en støyn, og huksa jeg at hvis jeg ble sjuk eller var fenga og i ofrie, så bilte det ikke. Så jeg helt faktisk ikke at mitt liv var særlig ikke verst. Men så sa jeg en av mamma og 2 bøten som spalte i en i å. Gleden lustig av dem, og jeg fikk ringa samvisko. Jeg, som hei så nek fram i kjørettende, mæt, holdt så, alt livet framme for meg. Og jeg var så ulykkelig og ånøkt. Og jeg så følelsene som bo i småtten av Mold var så glad og just tørre løtene. Henda mamman hei ikke nekv, men gleden lustig av henne akkurat da. Tann dagen så lærte jeg en kone i bygdene prika meg hessa solna av armen. En sol som minner meg av alt det som er betydning her i løyvnån, og av at solen alltid skuiner onkestene. Gå ungdommer som har ilt i løyvnån. Jeg vet hvordan de har det, så jeg har selv vært her. Og nekv ånder ung vi mer. Avvisningene til badna og ungdomspsykiatriske døltene, de har seneste årene vært støvått veksande. Alt flere ung får høyleva. Allmannabørste viser også at dette er største årsaken til at ung folk ikke får arbeid. Sernam viser også at flere bøtten og ung orsker ikke å gjenge skola. Helsefrøyngar viser også at 4 hver nærmengar i folkeskolen lever vi avbjøringen som kunne avvirke salerlig og helsene. Jeg vet ikke vi visste hver årsaken til disse kjelige og syrkelige hakthullene, men jeg vet at alt og mång rinta en alt og høyere pris for troende etter suksess. Men det noe suksess å være noe helt særlig om du nøyest å kua det selv? Det noe suksess at det var ordentlig nekva penger hvis du følte ensamadla hvem det? Finner vi gledene og kjølsøknene, tar vi ensamhet røyna å være verdens best, eller finner vi gledene, tar vi nemlig ikke gjøre det. Ønsken kan ensamhet bjerge heimen, men ødel kunne gjøre mon her vid ære. Ødel kunne vi strempe etter å gjøre øyne gode gjør hvem det, og bære det kan være en suksess. Vi kunne ikke være alt for i ødel, men ødel kunne være okkurst for i omkran. For nøkron åren siden, så fikk folkalivsfrøyngren Margaret Mead en spurning fra en nærmenge. Vi kommande ville vite hva hun helt være første tekjen på sivilisasjon og gjennom samfunnet. Nærmengren råkner vi at hun får ta seg om hukar, om brune eller om løyr, men det gjør hun ikke. Mead sier at første tekjen om sivilisasjon det var bråte bøyn som var lekt.
Om et djur bryter bøyn, så dør det. Så det kan ikke renne undan vanten, for i ånda etter vattnet, eller veie seg føye. Ikke djur livet nå langt til, at bøyene vekser sammen att. Og bråte bøyn som lekt, tog jeg tekjen om at onker har givet seg tog til å være tjatøy som datt. Onker har bundet om svare, båre personen til tryggleika, tjukla og vært helsebød. Jeg hjelper øren til å ringe tøyer. Det her sivilisasjonen begynner, sier mitt. Om vi som anstaklingar setter oss fire at være okkurst for i omkram, så vekser vi som samfunnet. Du bare et menneske og i heimen, men for i okkurst menneske kan du være alle heimeren. Således arbeider vi sammen om besta avkastet til fellesskapen. Og til gagnar og ødlån i sørste enda. Da jeg kom atter ur Etiopia, så møtte jeg mannen med noen teitur, og honom har jeg faktisk lært nekve av. Og som jeg vil tidsi til meg, til dette som jeg vil hodla døyla vid tikkun i det. Ta avgjer skulle tekast, spyr så til sjølva, gjør dette heimen større eller minne. Det kan være en stor avgjer, eller en lydelig avgjer, men kjensri at du har suttja gosse luttla avgjeren avvirskar holdene. Jeg atler meg omgang til å bygge i førjon, men her jeg. Og jeg atler meg omgang til å bli politikere, men det ble vi. Og jeg atler førjon på nå. Det var ikke tråden etter suksess som førte meg her. Det var tog jeg tørte å være vibbrekken. Tog jeg tørte å sette mine ekne treiter for hva suksess for meg. Det var tog jeg fann livsmål, tog jeg heide rødt og følelsene rundt om meg, og tog jeg ville gjøre mån her i ære. Således kan man øysene bjerge heimen. Gå og piser. Suttje møvleggene som ligger for foten tikkere, og strømpe ikke treidalest etter tog og gjørlige. Legg til merkes frægene som de som kommer undan tikkun heva soa. Vi er gav vi tikkun sjolve, tikkara nastar og vi notturna, og legg nudj fræ etter tikkun her til koma av livsløyene. Det trykk vi vera besta løyen til borardikt og etnesamt liv som røkker langer enn vi sjolve. Så heldre enn å sia at heimeren ligger åpen for tikkun, så får jeg sia, være tid åpen for heimen og gjøre heimen større og det små. Tusen takk for det. Takk for en god og rørende tal og innkjøløyn. Gjør en klappa til at kom. Nu har vi ånga rører etter, og jeg vil takke alt for rørene for at jeg har bare fantastiske røver i det. Og nå enda vi så vi at Sintja Kjausanj, vi sitter alt tro i ørendene.
Daniel, kom ner ner. Ja. Halv hånd. Halv hånd. Ja, ja. Jag och Daniel vill jag tacka för ett gott år som vi tycker om. Jag och Daniel vill närmare grannen och inte just så stora, men vi rönt jag också för det. Ja, gå och bli fram till det. Yeah.